1917 rev man den gamla bron till Citadelsområdet. Detta var för att fångarna som då hade fått börja röra sig mera fritt inte skulle rymma den här vägen. Men i år får Landskrona kommun tillbaka bron i 600-årsgåva. I 1549 lades grundstenen till Landskronas citadel av den danske kungen Christian den III. Under nästan 300 år handlade dess historia enbart om rollen i konflikterna mellan Sverige och Danmark. Men 1827 så kliver citadellet in i en ny tid. Man blir i första hand fängelseanstalt för livstidsfångar. 1945 finns hela 189 livstidsdömda, men också 34 fångar med tidsbestämda straff här. 1848 anses citadellet vara landets modernaste fängelse sedan man byggt till 34 nya enmansceller. 1872 blir en milstolpe i fängelsets historia. Då avrättas den sista dödsdömde fången i Landskrona. Dubbelmördaren Carl Otto Andersson halshuggs inför uppskattningsvis 4000 åskådare i granet i Strandvägen. 3 år senare uppgår antalet livstidsdömda som sitter i citadellet till inte mindre än 289 personer. Under 38 år så var Landskrona citadel en anstalt för prostituerade kvinnor. Det handlade om kvinnor som redan utanför murarna var väldigt utsatta, och när man väl hamnade på citadellet så behandlades man inte precis med några silkesvantar. Men en som vet mer om det här, det är regissör Anders Kungsman på Öresundsteatern. Teatern som i sommar ger föreställningen Bara en berglärka, som handlar om just den här epoken. Jo, den heter Bara en berglärka för att de här kvinnorna delades in i olika kategorier av prostituerade av fångvårdsstyrelsen och av fängelsedirektören här på citadellet. Och till exempel så var man demimond, då var man högst upp på skalan. Den lyxprostituerade som hade älskare på Strandvägen. Och det fanns ju till exempel sutenörsflickor, och då hade man ju hallick, det var sutenör betyder. Eller så fanns det vanlig gatflicka. Och längst ner på skalan fanns berglärkan som återfanns i ruffiga hamnkvarter till exempel. Bara en berglärka, det kommer att bli en häftig musikteaterföreställning som kommer att spelas på historisk mark. Alltså där de tvångsintagna prostituerade kvinnorna faktiskt gick en gång i tiden. Och musiken skrivs av ingen mindre än de före detta rockstjärnorna Jens Andersson och Jeppsson från The Ark. Och orsaken till att jag har valt att ha med dem, det är just att det är ju en ganska tunga öden som vi ska berätta, och då behöver man liksom lätta upp historien och göra det lättillgängligt för publiken. Vi valde att sätta upp just den här föreställningen för att det är ett stycke väldigt intressant historia. Historia som är ganska dold, en dold berättelse i Landskrona, och som har mycket kopplingar till dagens samhälle också, inte minst globalt med tanke på trafficking och liknande. Så det finns både ett kulturhistoriskt intresse, men det finns också ett samhällshistoriskt intresse, och någonting som jag tror kommer att vara väldigt allmängiltigt för många att känna igen sig i. Det man vet om kvinnornas liv här på anstalten var att det var ju ingen dans på rosor. Inte bara att de var stigmatiserade ute i samhället, så fortsatte man att stigmatiseras här. Och det var ju alltså tvångsarbete som man var dömd att utföra. Och det fick man utföra bland annat här på vallarna genom att ta hand om fåren eller att sköta odlingar som man hade här runt omkring. Man fick också ta hand om kavalleriets kalsonger till exempel. Eller man fick sortera ärtor åt Weibulls. Och där finns det ju såklart en symbolik i att man själv ansågs vara en dålig ärta i samhället som skulle sorteras bort. Men det är ju också så att anstalten, kärt barn har ju många namn. Och anstalten kallades ju också både för pensionatet och för högskolan av kvinnorna. Och det man inte kunde innan man kom hit, det kunde man sen när man lämnade anstalten. Och man såg ju också till att få så drägligt liv som möjligt. Så medan man jobbade här uppe på yttre vallarna, och då fanns det ju också möjligheter, då fanns det liksom en kontakt med yttervärlden. Och här samlades småpojkarna till exempel. Och då passade kvinnorna på att lyfta på kjolarna och visa upp sina bara stjärtar
i hopp om att kunna få någonting i utbyte. Och pojkarna de tog pinnar och satte fast cigaretter och satte segel på med lite tändstickor och sådär i utbyte mot de här tjänsterna. I nästa avsnitt så tar vi oss lite längre tillbaka i historien, till 1700-talets början, och berättar om en dödlig objuden gäst som härjade i staden. Varannan vecka tar vi del av det aktuella jubileumsfirandet. Och den andra veckan guidar Lars Möller oss genom Landskronas historia. Allt finns att se när du vill på 24HD Play.